Hej! Vi ska nu titta på hur man gör för att skapa en videospelare i Flash. Vi ska göra en videospelare som kan spela upp YouTube-videos. Och för det här så behöver vi ActionScript 3. Jag använder som vanligt Flash i sin version CS5 för det här. Att spela upp YouTube-videos i en egen Flash-applikation är inte så jättekrångligt, och det här tack vare Googles API-er för det hela. Google har gjort API-er för väldigt många olika saker. Det finns JavaScript-API-er för Flash och det finns Flash-API-er för att komma åt YouTube-videosarna. Så det vi ska göra är en liten applikation i Flash, och den här lilla applikationen ska hämta in Googles API-er för just uppspelning av YouTube-klipp. Och så ska vi se hur det blir i slutändan.